Hallå allihopa och välkomna tillbaks till... Vänta, jag kanske inte ska... Inte ha manspread. Nej. Du får gärna sitta i St. Lotus. Det var väl coolt. Vi får se om vi klipper bort det här eller inte. Det var lite kul. Ja. Men välkomna tillbaks till min YouTube-kanal. Det är jag som är Anna Kristoffersson. Och idag så är vi i min replokal faktiskt. Det känns jättekul. Här spenderar jag väldigt mycket viktig tid. Och vi ska filma runt här lite sen. Det är pyttelitet men jättemysigt. Och jag har en jättestor glädje idag för att jag... Ja, jag brinner för sånt som kan hjälpa liksom att få ett bättre liv, att få bättre energi, att kunna utvecklas och få det bättre helt enkelt. Och idag har jag en person som verkligen kan hjälpa med det och det är då Anders Olsson. Välkommen. Tack, tack. Hur mår du? Jag mår bra. Du har skapat en metod och skrivit en bok som heter Medveten andning. Mm, det stämmer. Det stämmer. Den här? Ja. Vi ska återkomma till den för att vi har faktiskt fått möjligheten att lotta ut ett jättefint paket ifrån dig. Ja. Som vi ska berätta om sen. Men du föreläser ju liksom jättemycket om det här och är väldigt, väldigt... du har så otroligt mycket kunskap att gräva ur som är svårt att täcka in på en sån här liten intervju. Mm. Men det första jag tänkte fråga då är, för det här handlar om andning och att lära sig andas bättre. Mm. Och varför gör vi inte det redan? Inte det liksom självklart? Jo, för en liten bebis tror jag det är det. För de allra flesta av oss föds inte med en försämrad andning. Men vi lever ju i ett samhälle där vår andning blir påverkad. Vår andningsmönster är en direkt spegling av våra tankar, våra känslor och vår fysiska kropp. Så är vi stressade, uppe i varv, fullt med tankar här uppe, ja men då har vi en stressad andning. Då är andningen ofta högre upp i bröstet, den är ofta snabbare, så den speglar den här stressen. Så vi kan ju sitta här nu till exempel och vara ganska lugna och avslappnade och sen så börjar vi förändra vår andning. Vi öppnar munnen, vi andas snabbare och ytligare. Ja, gör vi det en stund, då blir vi stressade. Ja, men det är lite så här. Jag vet inte, jag är den enda som känner igen mig. Det måste vara många som känner igen sig, men jag blir väldigt så här träffad av just det här. Nu har jag ju läst i boken, men bara det du säger nu, för att det stämmer så väl. Ja. Och det här med stress och att... Men då är det också någonting positivt att andningen kan ge då väldigt mycket hjälp. Ja, om man inser då att okej, andningen speglar, stressen speglar, instängda känslor, rädslor, oro, sorg och så vidare. Och om vi har fysiska problem, till exempel om jag sjunker ihop så här i hållningen som en säck potatis, ja men då kan jag inte andas på ett bra sätt. Då blir ju andningen begränsad här uppe i bröstet. Så när vi inser då att den speglar vårt tillstånd och inser att vi kan ta kontroll över den, så kan vi då påverka stressen. Mm. Om jag har en stressad andning och är stressad upp i hjärnan, då spelar det inte så stor roll vilket som är hönan eller ägget. Var det hjärnstressen som kom först och den stressade andningen som kom efter, eller var det tvärtom? Men det intressanta är ju att vi kan göra något åt det då. Genom att ta kontroll över andningen så kan vi, på samma sätt som jag sa, om vi börjar andas snabbare och ytligare och med munnen, så kan vi öka stressen. Mm. Precis på samma sätt som om vi egentligen bara gör det omvända då. Då minskar vi stressen. Vi kommer i kontakt med de här instängda, jobbiga känslorna, de här kanske traumorna, och kan få dem att lösa upp sig då. Så det är egentligen det enkla som jag sysslar med. Alltså det är ju enkelt som helst. Det här är ingen raketforskning någonstans. Men ändå så fint, för att det är väldigt lätt tycker jag. Nu när jag är med dig så blir jag så medveten om det också. Ja. Men då var jag just det, för jag har så svårt att andas in och jag får inte in luft och en massa såna grejer. Men då tänker jag ju så här, jag måste lära mig hantera de här sms'en eller vad det nu är som stressar mig. Men när du då säger det här så är det ju mycket enklare än att försöka analysera fram ett sätt att ta bort sin stress. Ja, men om vi ska lösa problemen som finns uppe i huvudet genom att använda huvudet. Det är ju som om polisen utreder sig själva. Liksom. Det känns inte
riktigt bra. Nej. Utan om problemen uppstår här, då kan andningen vara ett jättebra hjälp för att ta oss ur det då. Att ha en medveten strategi då vad gäller tankarna när vi till exempel får sms som stressar oss, eller vad det nu är i vårt samhälle. Det är ju hur mycket som helst, det är ju stimuli hela tiden. Och jag tänker inte att vi ska behöva flytta ut en hydda i skogen alla för att klara av livet, utan det handlar ju mer om hur kan vi hantera den här stressen? Mm. Hur kan vi skaffa oss verktyg för att hantera all den stimuli? Wow, men du har ju berättat i din bok och på hemsida och så vidare att man får tillgång till väldigt mycket genom att träna sin andning. Hälsa, lite bättre kanske relationer. Och även då skönhet har jag ju hört att vissa, det är många som vill få. men vad är det som man får tillgång till om man börjar träna sin andning? Vi pratade ju väldigt intressant innan här om, som jag tänkte du kanske kan ta upp nu också, med hur det kan bli när man ska kommunicera i grupp om man tänker på andningen och det sånt där. Ja, visserligen är ju jag en andningsnörd då som skyller liksom allt på andningen då, så det får ni väl ha med er här i beräkningen. Inte? Men om vi tänker oss, slutar vi andas, vad händer då? Ja, då dör vi ju. Just det. Det är ju faktiskt så, och det är ju bara på några minuter. Det spelar ingen roll om vi tar bort mat eller vatten eller relationer, beröring, träning. Vi klarar oss jättelång tid utan det, men andningen... Om du frågar din kropp, hallå, vad vill du ha nu för någonting? Ja, syre, säger den då. Ja, det gjorde den faktiskt. Den sa inte så här, lycka, framgång, pengar. Nej. Den sa syre. Ja, syre. Och sen om du frågar igen, vad vill du ha nu då? Ja, syre, säger den då. Ja, faktiskt. Så vi lever från ett andetag till nästa. Om man tänker då att jag vill skapa någon förändring, någon förbättring i mitt liv. Mm. Ja, men då är det väl vettigt att gå på de viktigaste sakerna, de som har störst möjlighet att ta oss dit. Mm. Och eftersom vi då andas 1000 gånger varje timme och de flesta av oss då är helt omedvetna om vår andning. Vi vet inte att vi överandas, att vi andas för snabbt eller att vi håller andan. Mm. Att vi andas ytligt, att vi andas orytmiskt och att vi då berövar kroppen en del av det här livsviktiga syret. Mm. Så... det är det som är utgångspunkten då, så oavsett om det gäller då att jag har olika typer av hälsoproblem så är ju syret grunden för att vi ska överleva. Anledningen till att vi dör om vi slutar andas, det är att vi helt enkelt får energibrist. För det är mycket effektivare att producera energi med syre än utan. Du får upp till 19 gånger mer energi ur samma mängd näring när du tillverkar det med hjälp av syre. Det är därför vi är så beroende av syre. Så om du tänker dig att ditt hjärta ska slå bra så behöver du den syre. Att hjärnan ska fungera bra, att huden ska lysa, då behöver du bra blodcirkulation till huden och så vidare. Och vi behöver då en bra syresättning. Så det är ju grunden i det hela då, att det är där det börjar. Och det var så intressant som du sa förut också, för jag håller ju på med sång mycket då. Mm. Och då har jag ändå inte lärt mig just den här vardagsandningen, även om jag har lärt mig jättemycket sångandning liksom. Mm. Men då blir det nästan så här, men gud vad pinsamt att jag inte kan andas så bra som jag tror. Men då pratar du om det här med att om man har en medveten andning i samtal till exempel, eller så här att som i en kör, för då blir det att man andas medvetet, man sjunger tillsammans, då får man liksom samma rytm, samma, alltså man kommer mer i samklang med dem man är med. Ja, det är ju lite häftigt om man tänker, då finns det forskning man har gjort på Sahlgrenska, Göteborg, där en kör sjunger, när man sjunger kör, då sjunger man ju ganska så mycket i takt. Mm. Visst, man kan ha olika stämmor och så här, men det de såg då, för när vi sjunger i takt, då andas vi också i takt. Mm. Och då såg man bland annat hur hjärtat började synkas ihop bland de olika körsångarna. Så om vi lyfter det till din fråga där om kommunikation i grupp. Tänk dig ett ledningsgruppsmöte där man sitter och tar 5 minuter där man bara kanske sluter ögonen, en hand på magen, en hand på bröstet och andas gemensamt. Det är tänkbart att man formar en grupp som drar lite i samma riktning, ungefär som ett fotbollslag som är framgångsrikt, då har man ju troligtvis
11 spelare som drar i samma riktning. Jämfört med om alla drar åt olika håll. Det blir ju inte det bästa. Så häftigt. Alltså det finns ju... Ja, det finns så mycket med det här. Och en grej som jag då har hört flera säga som jag tänkte ta kanske som sista fråga då. För att det är... Så här, ego handlar om mig, men det handlar om många andra. Ja. Jag håller andan jätteofta. Ja. Och folk säger till mig så här: hallå, andas. För då sitter jag så här... Och sen bara, och varför gör vi det? För det har jag hört från flera personer. Ja, men det är så vanligt att vi gör det. Det var en av mina största utmaningar också. Ja, men tänk dig, vi är ju ändå, även fast vi lever i ett sofistikerat, civiliserat samhälle, så är det ju bara de kanske sista hundratals åren som vi har hamnat där. Jämfört med vår evolution då, som är ju miljontals år, så... Vi är ju i mångt och mycket ett människodjur, alltså med härstamning från afrikanska savannen. Och då har det varit mer överlevnad då i kamp och flykt. Det känner de flesta till. Men frys är det tredje. Frys. Och det är det du gör när du håller andan egentligen. Det är som en antilop blir jagad av ett lejon och sen känner den, nej, jag fixar inte detta, det är kört. Då är sista... överlevnadsmöjligheten att spela död, att gå in i frysläge. Hjärtat bultar lika mycket som det gjorde sekunden innan och den springer allt vad den kan. Men den stänger in allt inom sig och den bara... den bara spelar död helt enkelt. Och det är ju det vanligt. Vi ofta gör då. Så då stänger vi in det här. Det är som om du tänker dig, hjälp, där är den där tigen. Och så drar vi efter andan, vi håller andan, då väcker vi upp kroppen, men det är också det som vi kanske gör då när vi, oj, ett sms eller ett jobbigt e-mail eller, ja, vem var det som kom in genom dörren? Vi är lite alerta, vi är lite på språng och då är det som att känslor som ofta har sitt säte, många av dem i magtrakten. Vi kan ju känna att vi blir oroliga i magen om vi ska göra något som vi kanske till och med behöver gå på toaletten. Det är något som oroar oss. Och när vi håller andan, då flyttar vi ofta upp andningen upp i bröstet. Då är det som att vi springer ifrån vår rädsla. Vi springer ifrån det där jobbiga. För vår stressrespons, den var ju ändamålsenlig tidigare i evolutionen. Den är inte riktigt ändamålsenlig idag. När vi har inte stress som åtföljs av fysisk aktivitet. Nej, just det. Eller för den delen den här antilopen som går in i frys. Och om den då lyckas överleva, för att lejonet kanske blir ointresserad och tror, jaha, det här är död antilop, den är nog inte så god att äta, det ska jag nog låta bli. Då har de en respons där de börjar skaka. Ja, efteråt. Just det. Och kommer liksom de snap out of it. För det är inte heller så effektivt idag om det verkligen skulle vara att man behöver en respons. Att frysa är ju jätteineffektivt i så fall också. Ja, och särskilt om vi inte är medvetna att vi hanterar det då. Ja, men det finns så mycket... Så då lagrar vi in ett trauma kan man säga där, när vi fryser. Så om man tittar på till exempel människor som opererar sig, det är ju faktiskt... På en intellektuell nivå så kanske det är jättebra för mig. Jag vet precis att jag behöver den här operationen. Men för kroppens celler så är det ju ett värsta ingrepp. En rejäl traumatisk upplevelse där det uppfattas som en kamp på liv och död. Så människor som opererar sig då efter operationen, så i alla fall i 50% av fallen så skakar man efteråt så att det är synligt. Men troligtvis skakar alla, men... Man gör det inte så pass mycket så att det blir synligt. Men alltså, herregud, det här vill man ju fortsätta med i flera timmar. Men vi ska inte göra det idag, för man ska behöva läsa, och eller inte behöva, man ska få möjligheten att läsa din fantastiska bok. Och jag ska inte ta någon utläggning om det nu, men jag fick mycket insikter när du pratade. För jag har själv varit med om frys, att det ska jag inte ta nu, men trauma där jag har fryst. Och råkat väldigt illa ut. Och då tänker jag att det kanske är det som du säger, att om jag nu då kan andas, så kan jag liksom släppa ut det här mer och mer. Att jag fortfarande håller andan ända sedan det kanske. Ja. Så det känns som att det är så mycket, och även liksom bara i sin vardag, så man kan få ut så mycket av det här. Och man känner så här, jag har ju tänkt på det nu några dagar för att jag skulle träffa dig. Och det hjälper ju jättemycket med
Att bara bli lugn, glad, att må mycket bättre väldigt snabbt. Det kan ju vara också att man i början blir lite mer stressad. Kan det eller, vara det? Ja, att man, oj nu är jag medveten om andning och sen är det jobbigt för just det är inte det. Tänkt att vi ska behöva gå omkring och tänka på den hela tiden. Det är en automatisk process. Just det. Ja, man ska inte, det kanske blir lite jobbigt när ni gör det här. Det kan vara så, men man behöver kanske igenom det jobbiga i början då för att landa på andra sidan i bättre andningsvanor. Ja, bara det var väl bra. För så är det ju med mycket, inte bara med andning. Att man måste... eller hur? Men det här är alltså då min bok. Men nej, alltså du har ju tagit med dig något helt fantastiskt här, Anders. Kan du berätta? Det här är liksom... jag vill vinna det här. Vad är det du har tagit med dig? Det är hur mycket det här är den här helst. Lilla andningstränaren, relaxator kallar jag den för relax, avslappning då. Som man sätter i munnen och som ger ett motstånd på utandning. Som gör då att man får hjälp på vägen att träna om sina andningsvanor. För det är inte så himla lätt. Ena sekunden kan jag tänka att nu ska jag andas bra. Jag ska stänga munnen och andas genom näsan. Jag ska andas rytmiskt och långsamt. Och sen nästa sekund, när livet ramlar över oss. Vi sitter med näsan in i skärmen eller vad vi nu gör. Då försvinner andningen. Ja, det är bra. Vänta på. Nu kommer det någon här. Jag har bokat här. Ja, det råkade bli en schemakrock här. Ja. Och jag skojar lite så att de kanske har andats lite för stressat så de har missat våra bokningar. Men nu är vi tillbaks och du berättar om den här fantastiska andningsrelaxatorn. Ja, andningstränaren då som man kan vid första anblicken tycka att vad är det för, det är väl meningslöst, det behöver jag ingen. Jag kan väl lära mig andas själv. Och så tyckte jag i början, jag tyckte det var det löjligaste jag hade kommit över. Tog mig ett halvår innan jag stoppade den i munnen. Men den är faktiskt fantastiskt bra. Så jag kan varmt rekommendera den. Sen har jag en produkt som heter Sleep Tape då för att säkerställa att munnen är stängd när vi sover. Ah. Kan man då tejpa för munnen antingen längst tape, ner. Alltså inte tejp och lyssna på nej, utan tejp. Nej, det är en tejp. Så tjejen på bilden här, hon har tejpat för munnen och man kan tejpa längst med eller få näsan ner mot hakan. Wow. Och då säkerställer man att munnen är stängd. Eftersom vi sover en tredjedel av livet, det är ganska mycket. Ja, så mycket. Och har vi då munnen öppen, har vi munnen öppen i vila så innebär det på automatik att vi hyperventilerar. Alltså vi berövar kroppen lite av det här livsviktiga syret. Sen då den här boken som innehåller allt. Från tycker jag, tack. fysik till träning till övningar till... och även går in mer på din filosofi bakom allt det här och så, eller hur? Ja, filosofin bakom och även då om man har astma eller allergier eller hjärt-kärlproblem eller övervikt eller energi. Så förklarar jag det från ett andningsperspektiv då. Och här, och sen då, det här är... ja, det här är ju då den sista delen. Det är ett 4 veckors träningsprogram då som ska hjälpa en på vägen. Wow! Så man börjar då med att svara på 20 frågor i andningsindex för att få en liten bild av sina andningsvanor då. Få en bekräftelse på var man befinner sig. Det här är alltså helt otroligt för jag frågade om Anders vill låta ut en bok. Mm. Och du bara, nej men jag tar med hela mitt andningspaket som är liksom en sån här super super fint. Och det här har alltså du som tittar chansen chansen att vinna. Och hur ska man då göra? Ja, då ska man dela den här filmen, sprida den via Facebook och annat. Och kommentera antingen här på YouTube eller på Facebook eller både och att man vill jättegärna vinna det här andningspaketet. Så att ut och dela, men dela den ändå för att det är så himla viktigt det här. Och vad heter din hemsida? Den heter då medvetenandning.se. Jag kommer också lägga det som en länk såklart. Mm. Wow, tack så jättemycket för att vi har fått prata med dig. Tack för att du fick komma hit. Jättekul. Nu känns det som att nu har man en resa framför sig här med medveten andning. Ja. Jättekul. Hej då! Hej då!